Yeah.
innan. Alltså två tänker jag ju. 4-4 plus 4, 7. Men det måste två runder på matchen. Det vet jag inte. Nej, men jag tror det. Men detta är inte bra. Jo, det är Master. Farsad! Farsad! Vad säger du? Farsad! Farsad! Kom på! Det är inte bra att ha en hoppa. Va? Det är inte bra att ha en hoppa. Det är runt två, ja. Nej. Eller... Jag vet inte. Det är tre eller två runder. Det vet jag inte. Det får vi se när denna är slut. Ja. Jag tror det är två. Nej, det är inte. Jag tror det är två. Ja. Det är fullt ökt.